Sådär. Den här uppgiften tänker jag bara lösa på ett sätt. Och Det är genom att först göra korsvis multiplikation. Så Hela den här nämnaren multiplicerar jag med 15. Och hela den här nämnaren tar jag och multiplicerar och med x. Så jag får nio stycken x lika med femton parentes x minus sju. Så får jag nio stycken x är lika med Så femton stycken, stycken x minus femton gånger sju. 105. Sådär. Flest x har jag på den här sidan. så Jag subtraherar 9 x på båda sidor. och Då får jag ju inga x kvar. här så Jag får att 0 det är lika med 15 minus 9. Det är 6 stycken x där. Minus 105. Adderar 105 på båda sidor. Så får jag 105 är lika med 6 stycken x. Dividerar med 6 på båda sidor. 17,5 svarar exakt 35 halva. Så X är lika med 35 halva. Så.